Har ni sett vad gengrotta är ute? Solcellerna producerar inte speciellt mycket. Oktober ser ut att bli bland de sämsta månaderna. Eller ja, det verkar vara den sämsta månaden i oktober sen vi startade vår anläggning. Det är lite skillnad mot när Hanna pratade om i förra filmen om rekordmånader för september och augusti där. Men ni får titta på den filmen om ni är mer intresserade av solceller. Jag tänkte vi skulle titta mer på den här. Som vi skruvade ihop här för ett par filmer sen också. För nu har vi testat att använda den lite grann. Innan vi tar och tittar på vagnen så allting vi gör här på gården, det kommer ju inte med riktigt i filmerna. Så jag tänkte när jag går för att visa vad vi har använt vagnen till så passerar jag här och säger att vi har hållit på att jobba lite med tunneln och kört ut gödsel och hållit på att göra den färdig för vintern så att hönsen kan komma dit. Det är en del kvar för vi gör en del uppdateringar för att få lättare hantering under året. Och ja, pågår en massa sådana saker som allting kommer inte på film här i Sundhult. Till exempel så förra helgen så var jag i Femsjö och pratade om landsbygdsutveckling. Det är många som vill veta hur vi gör här i Sundhult och arbetar och överhuvudtaget hur kärnebygd och solskensfarmarna kan liksom lyckas så bra som vi har gjort. Och när jag tänkte när jag skulle prata om detta så insåg jag att många vill veta vad vi gör och hur vi gör. Men det kanske inte är rätt ingångspunkt för den bygden som du bor i. Och när jag var i Femsjö så försökte jag göra ett litet annat upplägg just för att få en annan ingång i sitt arbete med att utveckla sin bygd. Men det var ju väldigt roligt. Jag tror att det var 87 som jag var på en skolresa till Femsjö senast och var i det skolhuset där jag nu höll ett föredrag. Så det var kul att komma tillbaka och det är ju så, Femsjö är ju en attraktiv bygd med, som det har hänt väldigt mycket. Men de vill ha en nystart där. Och då hade Leader Utveckling Halland, de har ett projekt där för att utveckla bygden. Och då hade de frågat om inte jag vill komma dit och göra en inspiration som en liten start på deras projekt där. Som jag sa så hade vi tömt tunneln på hönsgödsel. Det är rätt mycket halm i den gödseln som vi har där för vi har ströat med halm och har en djupströbädd. Våra odlingsbäddar har varit i dvala den här säsongen men vi tänkte att vi skulle ta upp det nästa år. Nu ser det väldigt konstigt ut där men det är mycket som har växt upp och så att det ser värre ut än vad det är faktiskt. Men som ni ser här, det blev en hel del kompost eller hönsgödsel eller vad vi ska kalla det så vi kan lägga ett litet tunt lager på våra odlingsbäddar för att kicka igång det till våren när vi kör igång det igen. Här nere är ett ställe som den här valvagnen har fått jobba en del på och vi har fått hjälp av Joar att placera ut balar här för vinterbetet. Hittills har vi kört balvagnen med traktor, vår lilla traktor som vi kör på HVO, fossilfritt bränsle. Och det är för att när vi skulle koppla den till Jerry som är en av delägarna i solskensfarmarna, hans ATV. Och han har en vinsch bak på, men vinschen som var monterad bak på hans ATV, det passade inte riktigt med vinklar och grejer för att köra direkt till vagnen. Utan vi behövde köra vinschen som finns på balvagnen. Då upptäckte vi att den kabeln som sitter ifrån vinschen, den var lite för kort. Och tack vare ATV-huset så har vi nu fått tag i en förlängningskabel. Så strax så kommer det ju filmer där vi även testar att köra de här balarna med en ATV så att ni får se att det fungerar det också. Det är till den här biten som Johan har kört ner balarna och jag kan säga att det är knappt jag hade vågat köra hit med traktorn överhuvudtaget för det är en ganska blöt bit. Gammal torvmosse som det går knappt att gå över med ett stråk i mitten här på till och med på sommaren. Men i år har det varit lite bättre. Och vi vill ha hit de här balarna för att kunna beta.
för att det ska bli, alltså det spillet som blir ifrån balarna när djuren har betat, plus deras tramp, att de trampar ner spillet och de trampar ner den här veketågen som står lite överallt här, så kommer gräset igen. Vi har sett det på olika ställen, även på den här biten. Där nere bakom kameran så finns det en bit som vi gav hö för något år sedan. Nu är vi bakom kameran, jag stod där borta innan. Och här har vi ett fält, ett stråk här, där vi har fodrat med hö. Visst, det finns kvar en hel del här. Men tidigare så såg det ut precis som det gör här borta. Det var liksom bara fullt med veketåg. Nu börjar det gröna gräset och annan växtlighet komma här och börja konkurrera med veketågen som har kommit upp här. Så vi kommer att fortsätta med att sätta ut sådana här balar på det här sättet. Och vi gör det på flera ställen strategiskt. Och nu då, innan det är för sent på hösten, även om vi kanske inte skulle behöva fodra med balar på det sättet, så gör vi det på ett par ställen för att testa och se om vi får bättre bete. Då får vi lägga lite pengar i att det blir lite spill av en bal. Men att använda djurens tramp och så vidare, deras gödsel, för att få igång, boosta marken och få ett bättre bete, vilket gör att vi förlänger betesäsongen lite för varje år och kommer behöva färre och färre balar för en vintersäsong då. Och jag tror vi ska be Joar ställa ut en rad till här ut med, så att vi får ganska tätt med balar. Och sen så har vi här på andra sidan en bit som har gett riktigt bra med bete, men det har blivit lite, eller det har blivit jättemycket mer veketåg här för ett par år sedan. Och kan vi göra samma sak med balar där så, och få igång växtligheten, så vore det riktigt bra. Och egentligen så sägs det ju det att man ska använda strategin att förbättra de bitarna som redan är bra. För att en liten procentuell ökning där ger totalt sett en jättebra ökning. Men i sitt egna mindset så är det ju ofta så att man tänker på hur är de sämsta bitarna och hur ska vi förbättra dem. Nu försöker vi göra lite både och då, men just nu, precis just nu, så försöker vi förbättra dem, några av de sämsta bitarna, för att få dem bättre. Så nu så provar vi att ställa ut balarna här och så kommer vi att ge dem tillgång till bal efter bal under vintern. Och är det riktigt blött på något ställe så kan vi vänta till marken har frusit lite, så bär det. Och sen kan de beta där vid en bal som står på en ganska blöt mark under den riktigt kalla perioden. Och så blir det hjälp till nästa växtsäsong att bli mycket bättre. Va? Vad tycker ni om då? Våra nya flis, eller vad vi ska kalla det för. Vi är nöjda i alla fall. Som vi har skaffat. Skulle du också vilja ha en sån kanske? Men som ni ser, den här delen som de har betat lite mer, som de alltid gör, som har varit lite torrare, där är det ganska mycket gräs i jämförelse med hur det ser ut på andra sidan då. Så vi hoppas på att vi ska få bättre gräs, bättre bete, förlänga betesäsongen, för att då går det åt mindre grovfoder som vi då ställer ut på det här sättet. Så ser det ut. Efter att vi har
kört iväg med balen. Thank you.
egentligen haft stövlarna när man går här. Men det blir inte så farligt nedtryckt här. Hade man kört med en lite större traktor som klarar att lyfta en bal i frontlastaren med balgrip, så blir det ju väldigt mycket vikt på framaxeln, och då hade det sjunkit ännu mer. Så just här är ett stråk över som är fuktigt här. Och sen är det ett litet strax innan där djuren är, som det är lite blött också. Och nu trycker vi ner veketågen där genom att fodra här. Så får vi se om det blir bättre bete till nästa år. Har du försökt att köra sån här bale grazing som det kallas någon gång? Det vore intressant om du då berättar i kommentarerna om ditt resultat. Vi har ju testat det lite grann och vi tycker att vi ser en stor skillnad på det. Vi har en film där vi visar när vi tog vallskörd, och där vi visar lite på hur det ser ut på en av de dåliga åkrarna vi har haft här i solskensfarmarna då, borta i Kärnebygd. Vi arrenderar ju mark i bygden där i solskensfarmarna där vi har våra Highland Cattle. Och i Kärnebygd så har vi ju testat bale grazing på en åker som kallas för sandåkra, men som i år visar sig ha gett ganska bra faktiskt. Annars får du gärna gilla filmen, prenumerera. Tycker du extra om vårt innehåll, så ge gärna en superthanks, så får vi en liten peng och vi ser att du gillar det vi gör här på vår kanal. Annars så säger jag hej hej från Sundhult.